alfabet är en finurlig sak som börjar från början och slutar där bak. Det börjar med A. Agare, bagare, kopparslagare. Snällt är det inte att slå en svagare. Agaren slog stopp, bagaren slog upp. Kopparslagaren slog sönder en kopp. Bagar Bengtsson här i stan. Han har bakat en krokan. Fyra rum. Och ovanpå, där har bagaren en rå. Där han sover på en plåt till klockan två. Se. Cecilia, hon dansar på lina mellan masterna på bryggen Albertina. När det blåser på Atlanten tar hon tag i kjortelkanten och så balanserar hon för hela slanten. Daniel Doppskor i Solunda stad doppar sin sko i jag vet inte vad. Vatten och vin och en dunk bensin. Åh, vad din sko ska bli blank och fin. Hade tappat bort adressen. Var hon sig mig en japanska? Eller kanske indianska? Nej, konstantinopolitanska. Filipstad, han strök sitt skägg, vispar pannkakor på fem kolumbiägg. För han visste hur man gjorde när man gjorde som man borde. Hällde alltihop i pannan som han smorde. Gabriel Gräslök skriver så gräsligt. Brevet han skrivit är inte läsligt. Åh, vilket brev, sa fröken och rev brevet som Gabriel Gräslök skrev. Blåtand och hans vänner står på tå och borstar tänder. Harald Blåtand tänker så, om han inte blev så blå skulle blåbär vara godare ändå. Var har du gjort av din fingerborg? En tamburmajor och hans storebror har fått den och byggt sig ett hus där de bor.
Jägaren Jerk med silverbössan har ett halvt tjog ägg i mössan. Budderibas slog äggen kras. Ut flög 10 små fåglar av glas. Spektakel, akta gardinen. Du faller i farstun och välter kaminen. Ack, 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 gardinen den sprack. Tack ska du ha, sa herr Palsternack. Paprika vart bär hän, på ben utan knän, genom skog utan trän. Till en stad utan hus, med en sol utan ljus, för att köpa min farfar en dosa snus. Magister Tjäder stiger ner från sin sjuvåningskateder. Mycket mat, mor Margareta. Böcker kan man inte äta. För det är så vinkelräta. Se,